Ja, Caro. Vi är här i Salou, Barcelona. Vad tycker du om lägret hittills? Nej, men det har varit väldigt bra. Allt ifrån transport hit till boendet och planerna och träningarna har varit bra också. Vädret idag är inte lika soligt, men annars har det varit jätteskönt. Ja, planerna har ju varit lite diskussion. Vad tycker du om det hittills? Jag har ju inte varit med så mycket, men det syns ju att det studsar väldigt mycket. Det är kanske några år tillbaka på konstgräset hemma. Inte skyttan, den studsar ganska mycket mer här. Vi närmar oss seriepremiär, men om du gör ett helhetsgrepp om försäsongen, vad säger du då? Jo, men försäsongen har känts bra. Vi har kunnat köra på ganska hårt och haft bra träningar, mycket bra fart på träningarna. Det känns som att nivån har höjts på träningarna i possessionspel och tvålagsspel och allt sånt. Det har varit kamp från första dagen i januari tills nu. Tyvärr har vi väl kanske haft lite för många skador på en del spelare, så vi ligger kanske lite i obalans med några. Men de flesta är tillbaka nu på banan i någon form av träning. Så att vi närmar oss, om inte full styrka, så i alla fall ganska nära maxstyrka. Liksom. Du var med redan förra året. Om vi snackar i år så har vi gått ut ganska hårt med att vi ska upp. Om du jämför föregående tidpunkt med år, vad säger du då? Oj. Jo, men det som jag sa innan, att träningarna känns som att det har höjts ett nivå kvalitetsmässigt kanske. Och det kan ju, jag kan bara säga att det gynnar oss i matchspel sen när det lider mot seriepremiär. Och vi ändrat lite i spelsystemet kanske. Det passar nog våra spelare idag bättre. Får vi hoppas, och hoppas att det syns mot Umeå. Att vi tar en vinst i den här seriepremiären jämfört med förra året mot samma motstånd.